Wall of Death, tattoo, piercing, top hat, solglasögon, Lazy Joe and Dirty D. Dirty D. Wall of Death, alltså dödstunnan på den tiden sa man förr. Men ni har tagit det här konceptet längre. Ja. Oh. Eller? Oh. Ja. Ja. Ja, nu är det mer svullo. Är det vulgär? Mer vulgärt? Ja, lite Ronny och Ragge, svullo, naket och en jävla fin mix där. Men trots allt, det är ganska råa indienhojar ni kör med och ni kör på väggen. Det är ju liksom inte, på det sättet så har det inte förändrats något. Nej, det har det inte, förutom att vi kör jävligt rätt. Min har ju hoptejpad med silvertejp och ståltråd och lite träplankor. Så det funkar grejen i alla fall. Och det här med skydd och sånt skit. Kör ni, skinnställ har ni? Och, ja, snygga skinnställ, dekorerade skinnställ. Ja, ja. Och kör ni hjälmar? Hattar. Ni kör i top hats? Ja, absolut. Finns det någon form av har arbetsbetarskyddsstyrelsen någonting, har de någon åsikter om sånt där? Vad heter det sa du? Vad hette han sa du? Ja, ungefär. Jag vet inte vad du pratar om. Ja. Riktig cirkus och rat hoj cirkus. Absolut. Helt rätt. Bra definition. Jag satte den. Bara så här, det går inte att köra på dem. Det skakar och stöter. Men det gör de ändå. Ena är från 1921. Den andra är från 1923. Men framgaffen på den från 23, den är från 1919. Jävla galningar. Jag gillar det när de liksom stäcker ut handen och så rör man en high five så bara...